Hur länge har du jobbat här då, Ove? 43 år. Vi vill erbjuda dig ett program. Det blir ju med sparken. Förbjudet att köra bil i det här området. Men du kanske inte kan läsa svenska skyltar, du. Hunden ska sluta pinka på våra plattor. Lyssna inte på den elaka gubben, prins. Men det är nog! Fikigen-ji-san ga kakaeru. Vad är det med dig egentligen, Ove? Dare ni mo ienai, kanashii kako. Men skynda mig nu, sir. Kanske vi ses redan idag. När du inte är hemma. Vill du gifta dig med mig? Ja! Ningen mi afureru. Kokoro ni shimiru. Kandou no monogatari. Men vet du vad, Ove? Ingen klarar sig själv. Antingen dör vi. Eller så lever vi. Ove! Donna ni kurushikute mo. Donna ni kanashikute mo. Hito wa... 誰かに支えられて生きている。君のおかげで僕は幸せだった。幸せな一人ぼっち。